välkomna till en ny video. Som jag sa i min senaste vlogg så ska jag idag bjuda på en matlagningsvideo. Vilket jag tycker är jättekul för jag älskar att spela in matlagningsvideos. Och ni verkar ju gilla dem också. Och idag så ska vi göra min favoritgrej. Vi ska göra vår egen smoothie bowl eller vad man nu vill kalla det. För att det är mer som en glass bowl fast en nyttig för att det liksom är hård konsistens. Och så har jag visat några bra exempel på goda toppings. Och en av de toppingsarna är faktiskt cashewsmör. Och det ska vi göra själva. Så vi ska göra vårt eget cashewsmör, alltså cashewnötter. Och det är faktiskt skitbra. Det var först, jag har gjort nötsmör tidigare, men jag har inte gjort just cashewsmör. Så att, och det var faktiskt väldigt gott. Och det som är bra också när man gör sitt eget nötsmör, vilken nöt man nu än använder, det är att man är helt 100% säker på vad det är som finns i. Alltså att man kan bestämma själv så att det inte är, för många gånger så är det väldigt många onödiga tillsatser och sånt kanske i. Men när man gör sin egen, då bestämmer man ju alltså själv hur man vill att den ska vara. Och då blir den också extra god eftersom att man får göra den utifrån hur man själv tycker att det ska smaka. Så det ska vi göra idag. Och den här videon är i samarbete med KitchenAid och deras nya blender. Den här jättestora grejen. Och jag blev faktiskt jätteglad när KitchenAid frågade om jag ville göra det här samarbetet med dem. För att KitchenAid är ju faktiskt känt för att ha väldigt bra köksmaskiner. Och just blenders, det använder jag ju dagligen. Och sen även, den här har då förinställda inställningar också, tre olika. En som är liksom så här för juicer och smoothies och sånt. Om man inte klarar av, om man inte riktigt har koll på hur man ska använda ratten, alltså de olika hastigheterna den här har. Sen så finns det även en för is. Den ska nog, den är den jag har använt när jag har gjort mina bananer och sånt. Och sen så finns det också en som heter soppa. För den här är så kraftfull att den kan göra soppan varm om du gör soppa i blendern. Inte för att den har någon värmegrej i sig utan för att den är så kraftfull så att liksom, det blir varmt av all den energin som krävs för att dra runt det här. Jag vet inte, skithäftigt. Det har inte jag provat än men jag ska lätt prova att göra soppa i den här. Nu så ska jag sluta prata om den här utan jag ska bara köra igång och visa er hur man gör de här två recepten. Och särskilt nötsmöret är, alltså jag är helt amazed över hur gott det var så att det måste ni prova samt smoothie bowlen för att obviously jag äter det varje dag. Nu kör vi! Så det jag tänkte börja med innan vi gör den här fina smoothie bowlen som vi ska göra så ska vi göra vårt eget nötsmör som vi ska toppa den här med. Och jag tänkte idag att jag ska göra cashewsmör för att jag brukar vanligtvis, som ni vet, brukar jag ha jordnötssmör hemma, sånt jag köper färdigt. Men sen har jag även provat att gjort jordnötssmör själv och mandelsmör, men jag har aldrig provat cashewsmör. Så det tänkte jag att jag skulle prova idag nu när jag har den här mixen och se om det går att få runt liksom allting. För att den här, vad jag har förstått det som, ska kunna mixa hårda saker. Och vanligtvis när man gör nötsmör, vad jag har sett i så andra recept och sånt, så brukar man blötlägga nötterna innan. Vilket jag inte har hunnit gjort. Men jag tänkte att den här ska ju klara av även de här senhårda nötterna. Så att vi ska prova att göra det. Och jag har köpt cashewnötter och det är de här. De är liksom helt osaltade och ja, det är de vi kommer att använda. Och sen så kommer vi även tillsätta vårt, vi kommer tillsätta vårt eget salt istället. Så då har jag sånt här flingsalt från havet med tillsatt jod. För jod känns bra och viktigt. Så att jag kommer ha det. Och sen kanske så kommer jag använda kokosolja också. Och kokosoljan är ju egentligen för att kanske få det lite krämigare och kanske lite rinnigare än vad det bara blir med nötterna. Men jag får se hur jag gör med det för att det är inte alltid att jag kanske vill ha i extra fett utan ibland så tycker jag bara att det kanske räcker med nötterna. Men hur som helst, nu ska vi bara köra igång. Jag är jättenyfiken på det här för att jag har haft den här mixen hemma nu ett tag, eller blenden kanske man ska säga. Men jag har inte använt den än för att jag har velat liksom vänta tills jag ska göra det här. Men den är ju riktigt så här stabil typ som man har i juicebarer så att jag tror att det kommer bli jättebra. Som vanligt så kommer jag köra recept på känsla så jag har inget särskilt recept jag går efter. Men jag tänkte att jag ska göra ganska mycket tror jag. Eller vi får se. Nu ska vi se. Se. Tar en, två, tre deciliter cashewnötter plus några extra då. Och vad jag ska göra nu är att jag ska bara börja med att mixa det här för att se, för att det ska liksom mjuknas upp. Och man kommer bara mixa det en stund liksom. Och så ska det här fettet ska liksom lösas upp ur nötterna.
Så vi ser hur det går. Nu kör jag, nu drar jag igång den här. Så där, nu har fettet liksom delat upp sig och den har blivit ganska så tjock. Ni ser, nu är den liksom så här. Och då betyder det att det är dags att hälla i de andra ingredienserna. Och jag vill inte ha den riktigt så här tjock. Så att jag kommer ha i lite kokosolja för att göra den lite mer ringig. Och jag vet inte faktiskt hur mycket jag ska ha, men jag häller bara i lite så här. Så där. Och så ska jag ha i lite havssalt också. Jag kör på en tesked. Så, och då är det bara att mixa igen så vi får ner det också. Ja, det ser jättegott ut. Så där, nu tror jag att det är klart. Kanske jag ska smaka av och se hur jag tycker att det smakar. Ja, det är jättegott. Jag tror jag ska lite mer salt i, kanske. Gör så här bara. Jag kan fråga Jeppe vad han tycker, för han är inne i sovrummet och käkar frukost nu medan jag gör det här. Älskling! Jag tänkte om du ville smaka på videon, bara hur mitt nötsmör smakar. Var det gott? Mm. Det är ju smör liksom. Ja. Nötsmör. Mm. Ja. Mm. Ja, det där var gott faktiskt. Ja. Det där var riktigt gott. Mm. Och nu i alla fall så tänkte jag att jag skulle lägga det här i en glasburk. För det här kan man ju ha väldigt länge. Eller om man ska lägga det i en försluten glasburk. Och sen så kan man förvara det i kylen sen. Jag vet inte hur länge, så jag har aldrig varit med om att den liksom har blivit gammal. För att jag har alltid hunnit ätit upp den. Men vi har i det i en glasburk så länge innan vi går på nästa grej vi ska laga i den här videon. Gud, jag är jättenöjd. Alltså det här var skitkul, för den blev faktiskt jättebra och så här väldigt så smooth och len. Jag är skitnöjd. Bra jobbat. Så där, då var nötsmöret klart och jag har diskat den här så att jag kan börja om på nytt och köra nästa recept i vår lilla video. Och nu ska jag göra en smoothie bowl. Och jag brukar ju göra det på morgonen, alltså typ varje dag. Och jag har alltid bananer som min bas i det. Och frysta bananer är min favorit, för att jag vill gärna ha den här konsistensen så att den blir tjock så att man kan äta den med sked. Eftersom att det är en bowl och inte en smoothie som man dricker. Så att jag har alltid min fryst färdigt sådana här portionspåsar med frysta bananer i. Alltid i min frys så att jag bara kan ta fram dem på morgonen när jag ska göra min smoothie bowl. Och då brukar jag ha en och en halv eller två bananer i varje. Så den här till exempel är två i. Den här är en och en halv. Och jag har då förberett flera påsar så att jag tänkte göra en lite större sats nu. Nu har den här, för att den här är lite mer kraftfull. För min lilla så här, smoothie mixer som jag har, som jag brukar göra i, den får inte riktigt runt de här frysta bananerna, för de är lite för hårda. Så det är lite att man får stå och skaka liksom för att den ska ta hand om dem. Och jag har köpt flera stycken nya, för att de här små maskinerna, de går ju lätt sönder när man har såna här frysta grejer i, tyvärr. Men den här har jag förstått det som, det här är min first impression, så att jag har inte provat det här än. Men jag har förstått det som att den här ska vara väldigt kraftfull och liksom kunna dra runt även de här jättehårda grejerna, så som nötterna till exempel. Men bananerna är ju ännu hårdare. För att den här maskinen, tydligen, så mäter, oftast när man pratar om elektronik och sånt, då brukar man ju prata om hur många watt den är. Men den här har så stark motor att när man pratar om den här så pratar man om hur många hästkrafter den har. Det är ganska stor skillnad på watt och hästkrafter. Nu vet inte jag tyvärr exakt hur många hästkrafter den här motorn är. Men det är det man pratar om, så att den ska alltså vara väldigt stark. Och jag tänkte nu när jag gör min den här smoothie bowlen i alla fall att jag ska göra tre olika smaker. Så att jag har tagit fram, förutom bananerna, har jag tagit fram hallon så att vi ska få lite hallonsmak, och rosa ska en bli. Jag har tagit fram frysta blåbär så att en ska liksom bli lite blålila. Och så har jag även tagit fram, vart har jag ställt den? Jag har ställt den där borta, men ett vaniljpulver så att vi ska ha en del som är i vaniljsmak. Och jag tänkte att jag börjar med att jag häller i bananerna. Och jag är jättespänd på om den här mixen ska liksom, eller blenden kanske man ska säga, ska lyckas dra runt mina bananer. Så att jag har alltså gjort de här i, ser jag har delat dem i liksom delar, så att det är inte hela bananer, frysta bananer, lägg in, utan jag har fryst ner dem i, jag har delat upp dem först. Så där. Det här är alltså
5,5 banan i den här. Så att det är väldigt mycket i nu. Och jag är jättespänd på att se om det funkar nu. Så att nu ska vi helt enkelt bara sätta på locket, dra igång den här och se om mixen lyckas för inte. Och om den inte gör det, då har jag förberett och tagit fram lite mandelmjölk om jag vill att den ska bli lite lösare och lite lättare att få runt. För jag vill ändå inte liksom förstöra mixen. Men den här är för säkert skull. Men jag ska börja och se om det bara går med bananerna, för det är vad jag helst vill. Det går jättelätt. Gud, jag ska bara mosa ner dem lite, för de flyger ju lätt upp. Nu kör jag igen. Så där, nu är den färdigmixad. Så det här är alltså bara bananer nu. Och nu är det dags för att smaksätta dem. Så att jag ska dela upp den här i tre olika, eller grupp dem i olika skålar bara så länge, så att jag kan mixa i de andra ingredienserna också. Se, det gick jättesnabbt. Så nu har vi våran första smak som är hallonsmak. Så där, nu är det dags för smak nummer 2. Och jag var tydligen ganska dålig på att mäta, för det är ganska lite i den här. Då tänker jag att då kör jag vaniljsmaken på den här. Och då har jag sånt här vaniljpulver. Och då så kommer jag helt enkelt bara ha i, jag vet inte hur mycket, men jag bara häller i lite så här. Typ så där, så att liksom inte jättemycket, men ändå ganska mycket. Och nu ska vi bara mixa igen, men jag har lagt locket där borta, jag ska hämta det. Och nu kör vi den sista smaken som kommer bli blåbärssmaken. Och nu har ju min banan typ lyckats smälta lite för det tagit för lång tid. Men vi kör. Och så kör vi i blåbär. Och på med locket och så mixar vi igen. Så, och nu har vi vår blåbärssmak. Nu ska jag bara lägga i allt det här i min matlåda, eller vad man ska säga. Och så ska vi låta det frysa en liten stund så att den blir riktigt hård igen, eftersom att min banan hann smälta. Så nu har jag haft på mina toppings och det är hampafrön, gojibär, vad heter det? Kokos och kiwi. Och sen ska jag såklart ha på mitt cashewsmör som jag gjorde i mixern. Och som jag, alltså det var verkligen så gott. Så jag ska ta på, ja, jag tar en ganska stor klick. Där! Så att nu är min bowl klar! Så, nu är vi tillbaks i introt igen, tänkte jag säga, fast i outrot. Och nu har ni fått se hur jag gjorde den här bowlen och nötsmöret i min blender från KitchenAid. Och alltså, det var verkligen, alltså jag är imponerad av den här. Jag är särskilt över att den klarade av mina frysta bananer, för att det är typ nästan ingen mixer som klarar av frysta bananer så där utan att man har i vätska också. Ja, jag är nöjd. Och det som jag tyckte faktiskt var bäst idag, alltså jag älskar ju den här smoothiebowlen, men jag gör ju de här smakerna liksom i princip varje dag. Men just det här cashewsmöret, jag har aldrig gjort cashewsmör tidigare, utan jag har bara gjort med jordnötter och mandlar tidigare. Alltså den blev jättegod, jag tror faktiskt att det här är min favorit hittills. Jättegod, så att jag rekommenderar verkligen att ni provar den här, eller bowlen också uppenbarligen. Och om ni provar någon av recepten, antingen bowlen eller smöret eller både och, så får ni jättegärna typ lämna en kommentar sen och berätta för mig vad ni tyckte om det. För att det skulle vara jättekul att veta om ni tyckte också att det var gott så som jag tycker. Och även om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och det var typ allt för mig i den här videon, jag hoppas att ni tyckte den var bra. Och så ses vi helt enkelt i nästa video som blir på lördag 9:00. Så det här var allt för mig och KitchenAid den här gången. Jag kommer länka den här blendern i beskrivningen, både så att ni kan läsa mer om den och kanske köpa den om ni tyckte att den verkade nice. Nu ska jag äta det här innan den liksom smälter och inte blir lika tjock och krämig längre. Så till nästa gång, ha det bäst! Hejdå!